Du börjar med att välja ut tre tyger till sidorna. Och sedan ett tyg till både fram- och baksida. Vi ville att boken skulle vara i den här storleken. Alltså 30 cm per långsida. Och 23 cm per kortsida. Vi tar alltså 30 cm gånger 2 eftersom att tyget kommer vikas. Tygets långsida blir alltså 60 cm långt som sedan kommer vikas på mitten så varje sida blir från långsida på 30 cm. Och samma sak gör vi med tygets kortsida eftersom att det också kommer vikas på mitten. Tyget kommer alltså bli 46 cm långt på kortsidan. Vi lägger även till 3 cm på vardera sidor som sömsmån. Tyget som vi kommer klippa ut kommer alltså ha en långsida på 63 cm och en kortsida på 49 cm. Mät och markera det som sedan kommer klippas ut. Du kan markera flera gånger så att du får en rak linje. Dra sedan ett streck mellan varje markering så att det blir en rak linje. Försök klippa så rakt och noga som du kan enligt den markerade linjen. Klipp sedan ut alla andra tyger i exakt samma storlek som den första. Sidorna kommer alltså vara så här stora. I den första sidan så kommer vi använda oss av ett par skor där du först behöver klippa bort banden för att sedan kunna klippa bort hela skon. Nu är alla banden uppklippta. Sen klipper du bort resten av tyget så att bara sulan blir kvar. Nu har jag nålat fast skons tyg på ett vitt tyg. Nu kommer jag sy fast skon med hjälp av raksöm. Nu när jag ska klippa av skon från tyget så väljer jag att lämna ut lite av det vita tyget så att jag sedan kan sy på det på själva sidan med zigzagsöm. Nu syr jag som sagt på skon med zigzag. Sen klipper vi ut ett material som heter fliselin som ska stärka sidorna. Lika stort som sidornas tyg. Mät med hjälp av sidornas tyg och sen klipp ut en liten markerad linje. Du ska nu klippa ut 2 lika stora fliselinbitar. Stryk sedan på fliselinet med den grova sidan mot tyget och med en annan tyg över. Sen när du har strykt på fliselinet så är sidan mycket mer stabil och då kan du placera skorna var du vill på tyget. Skorna sydde jag på med zigzag. Trä sedan in ett skosnöre. Snurra sedan en lång tejpbit i slutet av skosnöret. Du börjar med att klippa ut en lång vit tygremsa som är 60 cm på långsidan och 20 cm på kortsidan. Nåla sedan fast väcken så det håller sig på plats när vi syr. Sy fast kjolen med zigzag och vi valde även att sy fast den med lite mer täthet. Jag sydde alltså på sidan här uppe
uppe och på den andra sidan och sen så lät jag detta vara kvar. Vi sydde sedan fast två stycken fysselintyger, en här och en här, och detta gjorde så att den blev mycket mer stabil. Sen sydde jag på bältet och det gjorde jag med zigzagsöm här och zigzagsöm här. Det gjorde jag dubbelt så att det skulle vara mer stabilt och sen så lät jag bältet i mitten vara löst. Så sedan fast sidorna och det gör jag med zigzagsöm runt hela men förutom denna sidan som är vikt. Jag har valt två olika dragkedjor som är 20 cm långa. Jag har valt två olika tyger som jag ska ha som bakgrundstyg till dragkedjorna så att man inte öppnar in i originaltyget utan man har ett annat tyg under. Nu ska jag mäta ut hur långt jag behöver ha för att jag ska kunna vika in på sidorna och vika in där nere så att det inte ser fult ut på sidorna. Nu klipper jag längs med där jag har ritat. Så, nu har jag klippt ut det så här, så nu ska jag göra likadant på den andra med det tyget. Jag har fått ihop dessa delarna. Med raksen. Jag ska vika in alla kanterna så det blir snyggt och sen sy ihop dem. Ja, nu har jag sytt ihop den. Och vikt den till det rätta hållet. Så det blev väldigt, väldigt snyggt. Jag klipper av det tyget som är här inne för det är rätt fult. Så. Centimeter, den är 10 cm, här är 5 cm. Jag kommer klippa den, så kommer jag sätta ihop de två med en av de här. Så man måste ta två sådana här bitar för att kunna göra en sån här. Jag har den första, så att jag kommer vika in här på sidorna sen. Så att det blir jämnt när jag sätter fast den på tyget. Så jag kommer göra en likadan nu. Med det andra röda tyget. Jag har båda dessa två. Så sen ska jag bara klippa av trådarna. Och nu ska jag klippa bort det tyget som har blivit över. Nu har jag skrivit ut mallar på det jag vill ska stå på framsidan och då valde jag en etta, en tvåa och en trea och sen ordet bok. Nu har jag klippt ut alla mallar och nått fast dem på alla tygerna jag ville ha och jag valde samma tyg för ordet bok. Markera med en blyertspenna runt ettan, tvåan, trean och ordets bok och sen klipp ut enligt den markerade linjen. Nu när du har klippt ut alla tygerna så nålar du fast dem på sidan och du kan själv välja vilken placering du vill att de ska vara på. Sy fast tygerna med hjälp av zigzagsöm. Där ja. Sen markerar vi med blyertspenna var vi vill ha hålen i vår bok. Och sedan så gör vi hål med en håltagare. Markerar sedan hålen på de andra tygerna också med exakt samma mått. Alltså 1,5 cm från hålet till sidans kant. Vi har alltså med hjälp av en hålltagare gjort 4 stycken hål mellan alla sidorna och sedan trätt en orange tjock tråd mellan hålen. Vi använde oss alltså av en lång tjock tråd som vi bara trädde igenom hur vi ville så att det blev så att boken höll och så att alla sidorna var på plats.
För att göra din sida extra snygg så använder vi oss av en rosett. Och vi klippte ut en lång remsa av gult tyg. Och sen så bara knöt vi en rosett. Satte på och limmade med limpistol. Och sen så satte vi fast den i det tjocka snöret. På den allra sista sidan skrev vi slut med hjälp av dessa textilpennorna.